What's up YouTube and welcome back in it. Jag vet jag har haft ett litet svajigt uppehåll men jag är tillbaka nu. And I'm not going anywhere this time. Jag tänkte så här, eftersom året håller på att lida mot sitt slut så tänkte jag att vi ska ta 10 snabba saker att ta med sig inför det nya årsskiftet eller att bära med sig ryggsäcken lite grann. Och jag tycker själv det här är jätteroligt att lyssna på. Om ni har några som jag inte har nämnt, skriv dem gärna för jag vill jättegärna också så här kunna veta vad ni har eller vad ni har tänkt på. Men vi börjar med den absolut första som jag har tänkt på som jag tycker att man ska bära med sig. Och det är att ha ett öppet sinne. Med öppet sinne, det är ganska bra om jag ska vara helt ärlig. Inte i alla fall, men i många fall så är det bra att ha ett öppet sinne. För att det ger dig möjligheten till att förstå andra människor. Det ger dig möjligheten till att faktiskt också observera eller analysera hur du själv tänker. Och det är bra, förstår ni? Sen jag säger inte att man ska göra allting eller man ska göra allt bara för the sake of being open-minded. Det är inte det jag menar, utan jag menar bara mer att man ska kunna acceptera att alla inte kommer tänka så som du gör och att alla har inte idéer så som du vill ha. Och nu jag menar i ens klick, nu jag snackar inte om vem som helst, utan jag menar verkligen i ens klick. För att det har uppstått väldigt mycket tjafs, väldigt mycket klagomål eller så här. Man har varit frustrerad jättemycket för att alla inte tänker som varandra, förstår ni? Och det där är självklart, alltså alla kan inte tänka samma, annars hade något varit fel. Men det betyder inte att man inte ska respektera hur någon annan tänker, förstår ni? Att man ändå är mer open-minded och tänker typ så här, aha, men den här personen tänker så här, men varför tänker den så? Eller hur kan jag göra för att jag ska, för att den här personen också ska kunna förstå hur jag tänker, men att jag ändå accepterar hur den här personen tänker. Alltså förstår ni, att man ändå är mer open-minded. För jag tror att det eliminerar så mycket, alltså det eliminerar så många tjafs. Alltså det är helt sjukt. Och nu pratar jag bara från personal experience. Men ett öppet sinne är fan bra att tänka på alltså. Och sen tycker jag det här också är väldigt viktigt, att förlåta människor. Absolut, det är inte så lätt heller att förlåta någon beroende på vad man har gjort. Jag fattar. Men jag lovar, det är så mycket lättare att förlåta någon än att hålla i det där. Eller hålla sin förlåtelse. Och nu jag snackar inte om att du säger att jag förlåter dig till någon. Utan nu jag menar bara i hjärtat, förstår ni? Alltså så många grejer som vi kommer stöta på i framtiden. Så många människor som kommer do you wrong i framtiden. Vi har inte tid och råd att sitta och tänka på de här grudgesarna i vårt hjärta. Forever. Alltså vi måste låta dem gå, fattar du? Back in the days, jag fattar inte varför folk ville göra mig illa, förstår ni? Inte slå, men gärna psykiskt. Jag fattade inte det. Jag fattade, vad har jag gjort för att du ska, alltså för att du ska kunna vilja se mig i en sån position, förstår du? Vad bror? Alltså vad har jag gjort? Men det handlar inte om mig. Alltså det gör inte det. Alltså det handlar bara om personen. Och personen som do you wrong, obviously needs help. Obviously den här personen har personliga problem. Och det, absolut att man tar ut det på dig. Men det här betyder inte att det är du som är problemet, fattar ni? Så det är jätteviktigt för dig som inte är problemet att du kan förlåta den här människan. För tänk dig själv om du var i den situationen. Tänk om du mår så dåligt eller du har issues som du inte kan hantera själv och du måste ta ut på andra människor som gör dem ledsna. Skulle inte då du vilja bli förlåten? Alltså det är klart att du skulle vilja det för att varför inte, du är människa, du gör fel, du ska kunna ändå bli förlåten, fattar ni? Och sen det här med lärdomar, att man lär sig något varje dag. Vet du, låter lite så här, men det är, alltså sen när du kollar tillbaka och ser hur mycket du har lärt dig bara av att göra något varje dag. Du kommer bli chockad över hur mycket du kan. Och det kan vara vad som helst, alltså precis vad du vill. Och sen den här tycker jag är väldigt viktig, att checka sitt umgänge. Alltså wow, jag tror inte någon förstår. Du vill inte komma in i 2023 med bad people. Bad people equals bad energy. Nej bror, du vill inte komma in i ett år med samma trötta vibe. Alltså inte för att jag tror på det 100%, men jag tror starkt på att du är de du umgås med. Förstår ni? Så som dina vänner beter dig, eller så som ditt umgänge beter dig, så beter du dig också. Fattar ni? Och det är jätteviktigt att man har ett bra umgänge runt om sig, för att man vill inte umgås med människor som gör trötta saker. Alltså helt ärligt. För att du kommer också göra trötta saker då. Alltså det blir så. För att jag tror inte ni förstår. Alltså det här grupptrycket. Alltså grupptrycket, det behöver inte ens vara att någon säger någonting. Utan det behöver bara vara actions. Actions säger mer än vad man säger. Alltså ord. För att man umgås ju med sina vänner ganska mycket. Så jag tycker det är också viktigt att man ändå kommer hem. Alltså med en bra energi. Förstår ni? Man tänker shit, det här var, jag hade en fett skön dag med tjejerna eller med killarna. Och jag mår fan bra av dem. För att jag tänker flera gånger, så fort jag tänker så här,
när jag är med mina vänner och jag tänker typ så här, shit, jag lär mig så jävla mycket av de här. Då fattar jag, då vet jag att jag är i en bra, ett bra gänge. Att man vet att de här människorna är genuina, de är, har fötterna på jorden och de supportar, förstår ni? Och att du också supportar dem. Så det tycker jag också är väldigt viktigt, umgänget. Och sen så har vi att mess up. Och så här, på swahili vi har ett så här uttryck där man säger nikubaya. Då fattar man att det är illa på riktigt. Att man har messed up på riktigt. Det är okej. Okay. Alltså det är jätteokej att mess up. Alltså du är en människa, du har ett liv. Du måste kunna mess up in this life. Annars hur ska du lära dig? Jag tror inte ni förstår. Alltså speciellt för mig. Alltså jag tror inte ni vill veta hur många gånger jag har messed up. Jag har gjort bort mig så många gånger som jag har. Alltså så många grejer jag har gjort som jag verkligen skulle kunna göra allt för att ta tillbaka idag. Som jag gjort som jag som jag inte kan göra något åt saken. Alltså jag kan inte göra något åt saken. Och det är så det är. Och grejen är absolut att jag skulle vilja ta tillbaka alla de här grejerna. Men hade jag gjort, hade jag tagit tillbaka alla de här grejerna, då hade jag inte lärt mig jack. Alltså jag hade inte lärt mig någonting. Så på något sätt är jag ändå tacksam, förstår ni. Men att det är normalt, att det är okej, okay, att livet går vidare, att det kommer hända flera grejer i framtiden. Det här är en del av livet. Det viktigaste är att man förlåter sig själv, som sagt. För det är också väldigt viktigt med att själv förlåta, alltså att förlåta sig själv. Och gå vidare från det. Att man lär sig, som sagt, av det. Och sen så har vi nummer 6. Och det är att unna sig själv. Att unna sig själv. Jag tycker det är jätteviktigt att unna sig själv. Ge dig något till dig själv. Alltså du har varit duktig, du har varit bra. Varför ska inte du få något bra tillbaka av dig själv? Du vet ju själv vad du vill ha. Så varför inte unna dig med det? Det är jätteviktigt. Jag tycker det är fint att man kan unna sig själv ibland. För att jag vet att det är väldigt många där ute som brukar inte prioritera sig själva. De brukar inte tänka på sig själva i första hand. Och mycket prioriteringar går till andra människor som man bryr sig om. Men ibland så måste man faktiskt fatta att man också förtjänar lite saker till sig själv. Absolut att man inte behöver få det av någon specifik, men att man ändå ger det till sig själv. Förstår ni? Så för mig så tycker jag att det här är en väldigt bra grej att ta med sig till 2023, att du unnar dig själv lite grann då och då. När du känner för det. Och när du känner att du förtjänar det. Och det här med känslor. Ursäkta aldrig dina känslor. Om du känner någonting, du känner någonting. Period. Om du känner att du har blivit dålig behandlad, du känner att du blev dålig behandlad. Du ska inte ursäkta dig för det. Du ska inte be om ursäkt för att du känner så. Alltså för det är dina känslor att det är ändå för dig. Varför ska du sitta och be om ursäkt för hur du känner? Alltså det där gör man inte. För det är så som du känner, absolut. Du kanske tycker du är kanske lite för mycket. Du är kanske lite så här, ah, men jag kanske tänker för mycket. Eller att jag överanalyserar för mycket. Men varför gör du det då? För att det är dina känslor, eller hur? Det är så som du tycker och känner i stunden. Då ska du fan få göra det. Fattar du? Men när man är frustrerad, till exempel jag. När jag är arg. Riktigt förbannad, alltså. Då har jag, då, alltså inte problem, men då kan jag känna att det är jobbigt att prata, att se någon. Så ibland är jag så här, ursäkta, men jag måste tagga för att jag kommer explodera. Och då kan man, då tycker jag att man kan ursäkta sina känslor. Så länge det inte skadar någon annan, fattar ni? För då kan det ju skada någon annan som inte ens har gjort något mot mig, förstår ni? Så jag tycker att det där, det är den enda gången man kan ursäkta sina känslor. Eller så här, ursäkta mig, jag måste gå för jag är skitförbannad. Jag vet inte vad jag kommer göra om jag inte går ut. För att at the end of the day, hur ledsen än du är, hur irriterad du är på personen eller vad det än kan vara. Du måste kunna respektera en person, förstår du? Och när du känner kanske att respekten glöms bort, då måste du ursäkta dig, fattar du? Det går inte. För jag tycker så här, om du ska be disrespectful mot någon, om du ska sitta och inte kunna respektera en person för att, på grund av dina känslor, då är det lika gärna att du går därifrån. För att vi människor, att ändå till dig, hur arg, hur ledsen du är, hur besviken du är på någon eller vad det än kan vara, du måste kunna ha respekt till personen, för att det är så det funkar. Absolut, man kan tappa all sin respekt. Men att man gör det själv. Förstår ni? Och sen det här också. Fokusera på dig själv. Alltså att du absolut att man tar hand om sig själv. Och att man gör hygiengrejer och så. Men att du är ändå mycket mer medveten om det. Förstår du? För att allt börjar med dig själv. Det är jätteviktigt att du har en väldigt bra självrespekt.
att du tar hand om dig själv först. Att du prioriterar dig själv först. För att jag lovar, ingen jävel kommer göra det annars. Och plus när du gör det så kommer det utstråla. Så man kommer fatta. Om du tar hand om, du är en person som tar hand om dig själv. Här inne, här inne, här. Och utseendemässigt. Du kommer se det. Alltså jag lovar, det kommer vara så tydligt för vem som helst att du tar hand om dig själv. Och inte för att, du ska inte ta hand om dig själv för att alla andra ska se att du gör det. Men att när du gör det, det alltså jag menar bara att det kommer, man kommer se att du gör det. Och jag tror till och med att man kommer känna av din energi. Att du gör det. Och det är viktigt, förstår ni? Det är väldigt viktigt. För att vi tänker inte så mycket på oss själva som vi tror att vi gör. Så det är jätteviktigt att man ändå har det i tankarna dagligen, varje dag. Det är viktigt. Till det här, ät ordentligt. Alltså ät ordentligt. Jag fattar inte varför vi väljer att stoppa in så mycket skit i vår kropp. Alltså ät ordentligt, I promise you. Börja äta ordentligt, du kommer märka värsta skillnaden i din kropp då. Ju yngre du är och du stoppar in de här grejerna, alltså desto mer kommer du förstöra sen för dig själv när du är äldre. Och det är så sjukt hur maten spelar roll för ens mående också. Jag kommer aldrig glömma när jag och min pappa och min storebror åkte till Kenya. Då så brukade vi äta frukost, lunch, middag. Frukost, lunch, middag. Jag kommer till ihåg 8-12, typ 6. 8-12, 6. Men emellan så brukade vi också så här äta frukt. Vi brukade äta, alltså så här, mycket, det var mycket frukt vi brukade äta. En jävla massa frukt. Och så här mellanmål typ. Och det var nice. Alltså jag kommer ihåg, när jag kom tillbaka från Kenya, min mamma bara, oh my god, shit, du fan, man ser att du har ätit ordentligt. Och alltså jag säger till er, det är så fräscht att äta. Alltså man äter så bra där. Jag har försökt att hämta den strukturen hit också, men det är svårt när man bor här. Det är fett svårt när man bor här. Så jag fattar också att det är jobbigt, men ät ordentligt. Alltså börja ät ordentligt. Gör det. För hälsans skull, för första och för andra. För att det är långvarigt. Alltså du ska inte äta bra i en månad bara. Utan det här ska fortsätta tills du lever. Alltså så länge du lever. Sen absolut man får ha cheat days och sådana grejer. Jag själv det. Men att man inte låter det vara en rutin för mycket. Och den sista grejen, den tionde saken som jag tänkte ta upp. Det är att man kollar hur långt man har kommit. Inte ständigt varje dag, men alltså efter typ en månad, att du kollar hur långt har du kommit den här månaden. Har jag gjort allt jag vill göra den här månaden? Eller vad har jag inte gjort? Eller vad ska jag göra nu? Förstår ni? Att du ändå ständigt har en daglig kontroll över hur långt du har kommit. Och man ska också tänka på hur faktiskt långt du har kommit, förstår ni? Att du ändå har kommit någonstans. Och att inte tänka på, shit, det här var en fett dålig månad. Jag har inte kommit någonting. Man har sådana där månader eller dagar eller veckor. Det är sällan man har en helt dålig månad. Men jag vet inte, vissa kanske har det. Men man ska inte låta den dåliga månaden alltså förstöra för din syn på hur långt du har kommit. Fattar ni? För att jag svär på allt, det är så enkelt. Så fort någonting händer, så fort något vänder. Att det är det enda man tänker på, fattar ni? Och att man inte tänker på hur långt man har åstadkommit i sig. Alltså vad man gör, förstår ni? Men jag fattar det, att det är svårt. Men ändå att man försöker komma ihåg. Nu har vi telefonerna, vi kan skriva påminnelse. Ja, men dags att checka läget. Dags att checka hur månaderna ser ut. I alla fall guys, det här var alla 10 saker som jag hade att erbjuda. Glöm inte att fortsätta subscriba. Jag ser att ni subscribar, jag blir jätteglad. Tack så jättemycket. Likea den här videon, dela den här videon. Och så mår ni bäst tills dess, så hörs vi.